Och så trappar vi upp glädjen här i Sverigekanalen, och det ska vi göra med Backateaterns hjälp. För kväll och ytterligare tre måndagar framöver så blir det helsvensk komedi här i tvåan. Det borgar namn som till exempel Thomas von Brömsen, Laila Westersund, Claes Malmberg och varför inte Lasse Brandeby för. Men ikväll så får de finna sig att spela andra fiolen, för här ska det främst handla om hjärta och smärta med Reidar, hans bror Hasse och så Anna. Anna den förnuftiga och Anna den farliga. Men kan en kvinna vara två kvinnor? Och kan hon vara kär i två på en gång? Och kan man överhuvudtaget få en lugn stund här i Sverigekanalen?